Jag tänker så här. Så. I don't have to be smart now. Oh Lord, tänk om det vore så. What the church is all about. Because this made it a one on... Du vet, jag är inte så van att hitta hålen längre. Det var länge sedan. Det är verkligen, det har varit så jävla länge sedan att jag bara... Jag undrar om jag ens längde bra på sex. För det var så, det känns så länge sedan. Jag kan säga såhär. Once good in the bed, always good in the sack. Ja, jag vet inte fan. Jag är nervös. Ska vi inte röra på bordet här? Jag tänkte, kan du sätta igång så jag vet vart jag ska ha den. Ja, men den är igång. Hör inte du? Nej. Jag hör inte mig i alla fall. What? Hör du dig själv ens? Så då? Nej. Aha. Det var bara en gurk. Okej. Jag är så excited! Så. I feel like a pro. Jag är förberedd. Ser väldigt, väldigt professionell ut. Snygg handstil, va? Varför känns det här? Ska jag höja någonting? Är det hög? No? Eller? Ja. Eller? Tror du? Vad som heter då? Ja. Har det alltid låtit så här? Ja, jag tror det. För jag har inte rört mig. Men, alltså, men det känns att jag hör mycket mindre än du. Jag hör dig mycket bättre när du pratar. Ja, men det är bara för att du ska ha min mycket bättre hörning. Jaha, är det så? Mm. Jag bara, jag hör inte mig särskilt. Aha, men prata igen. Jag pratar nu, pratar. Det är mycket inte två. Nej, då. No. Nej. Vad fan händer det då? Nu? Ja, det var inte jävla konstigt att inte hörde mig alltså. Fy fan vad roligt det var! Det kom upp på den, det var bakgrunden! Vad är bakgrundsljud? Mm, all right. Nu är alla klappar på. Jag hör dig, du hör mig. Ja. Men det var för att jag hörde dig här. Ja, men jag märkte att jag bara hörde mig jävligt dåligt. Jag är mer van att jag hör lite mer mig själv ändå. Kör då. Men vadå? Kör igång. Check, check. Check, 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 check. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 3. Check, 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 1, 2, 1, 2. 1, 2, 3. Ja, men du då? Ja, du då. Hej och välkommen till Lesboland podd i veckans podd. Med er. Jag, Brandy. Och jag, Trin. Hej, Trin! Hej på dig. Jag har nog aldrig varit så glad att se dig. Nej, det har varit länge så. Vi har inte haft tid att ses. Alltså, det har varit jättemycket. Ja, på riktigt. Okej, okay, vi har sagt i några poddar. Gud, det har varit så mycket emellan och allting. Men nu, det verkar vara verkligen mycket. Jag ja. Menar, du verkar ju kört drama på Greta. Alltså, det var inte bara det, men alltså. Jag har kört mitt längsta sträcka nu. Jag har kört hela vägen från Uppsala till Göteborg. Mm. För, alltså det är helt sjukt. Vadå liksom att man ska vara miljövänlig och det är billigare med tåg och det är bättre för miljön. Jag betalar själv bensinkostnader för Uppsala fram och tillbaka. Det blir billigare än att ta tåget. Och tog mindre tid. Jag tror det är bara för att det rymmer fler personer i tåg. Ja, men det är helt sjukt. Jag har inte varit med om att tågbiljetterna har varit så utsålda och så jävla dyra. Mm. Och jag bara precis när jag behövde. Så jag bara, jag kollade flyg, jag kollade tåg. Ja, jag vet. Speciellt när det händer någonting. How's your mom? Ja, det är så där. Min mamma hade olycka på jobbet. Och hon är lite ganska väldigt trasig. Och ja, det är ungefär så mycket jag vill prata om det. Sen så har det ju inte hänt så där lite hos mig heller. Jag krockade med bilen på väg till jobbet. Alltså det är verkligen smärsa. Bilen är på verkstad. Typ. Ja. Och sen är det ju det här jävla Göteborgs jävla fucking länkommun. Alltså jag är så irriterad. Göteborgs vadå? Länkommun, bullshit, vårdcentral, rövhåls, fittfanskap. Okej, jag är förbannad. Jag kan inte komma in för jag är inte skriven. Men jo, alltså, det är det med vårdcentralen. Om du inte skriver i vårdcentralen, du kan fortfarande gå i vilken vårdcentral som helst, men det kostar 300 spänn. Nej, för de hade inte jour.
De tog inte emot folk. Varför i helvete har ni en fucking vårdcentral om ni inte tar emot folk? De är det. Använder på tidsbokning. Ah, okej, okay, så jag planerar in min fucking jävla bilolycka. Fredag den 13, klockan 1:00 kommer jag in för att jag har varit med en bilolycka. No! Ja, okay. Vården, vi behöver inte komma in. Nej, och jag kan jättegärna betala typ 400 kronor. Och just det, och aka, sist jag var jättehemmasjuk i feber och jag gick till vårdcentralen i Frölunda. Så sa han, ah, det kostar 400 kronor för att bli undersökt. Igår, Emma är ju inte skriven i Stimmingsund. Så igår så åkte jag, eftersom jag är skriven för att bli sund, så åkte vi dit och så sa jag, men hon bor ju med mig. Och då fick hon betala bara 100. Fattar du skillnaden? Visserligen lät han vara fan dum i huvudet, men fuck it. Och på vägen dit så ringde min mamma och sa att min far är på väg till sjukhuset för att han är sjuk. Så det var väldigt, väldigt jobbig dag igår. För igår natt blev min pappa utskriven, eller för sig, han blev aldrig inlagd. De bara hade han akut under bevakning. Och när han kom hem, för jag sov hos mamma, och när han kom hem, ja, så jag glömde bort min nacksmärta, jag glömde bort min rygg, huvudvärk, allting. Jag var så glad och sen så satt jag och gjorde kväll, eller dagens, veckans podd. Och jag har forskat. Och det var så skönt att tänka på någonting annat. Och det är också jättekul, jättekul. Det är för första gången det är någon som har hört av till mig angående liksom podden. Ja. Bara, det hade hänt innan och jag bara, jag blev så liksom bara, de tror att jag är någon. Jag hoppas folk hör av sig till dig. Jag har liksom, en podd. Jag anser fortfarande att det är liksom, du håller i allting och du är liksom hjärnan bakom allting. Jag är bara liksom the face, the voice liksom. Is that not good enough? Nej, men det är därför jag tänkte liksom, att det blev liksom, oj, de skrev till mig, frågade mig om rådet. Så vad var rådet? Jag gav lite sådana, alltså, vad var snabbare. Frågan då? Frågan var, vart hittar man tjejer och hur raggar man och hur vet man att någon är intresserad. Så jag gav lite tips och jag sa också att vi kommer köra någon podd för att hon frågade efter det. Här hittar du The One. Eller här finns de. Eller jag vet inte. Här är flatorna. Vart är flatorna? Här är flatorna. Ja, vi kör podden. Var är flatorna? Var är flatorna? Var är flatorna? Exakt. Så podden är liksom. Var är den girls at? Jag har verkligen forskat. Alltså det kändes som jag gick i skolan. Du vet när man forskar om någonting. Din papperarbete ser ut så där också. Att du går i skolan. I know. Så min mamma bara, vad gör du? Jag bara, nej men alltså jag forskar. Hon bara, har du börjat plugga? Jag bara, ja. Om singelliv. Hon bara tittar på sig. Jag har hittat 8 olika ställen var man kan ha större punkter. Liksom. Större punkter. Och varje punkt innehåller helvete massa information. Och där du kan faktiskt hitta flottet. Och du får inte säga det. Första som jag tänkte är datingappar. Ja, som Tinder och Badoo och Happy Pancakes. Och jag hittade som finns för gays då. Nu finns det väldigt många mer. Men många av dem är i USA. Så jag, eftersom jag inte kan logga in. För att då skulle jag få ett helvete hemma. Varför jag har massa datingappar. Så det är väl ändå bättre att ta liksom det som vi har. Jag bara läser. Exakt. Så att de här vet jag finns i Sverige. Det är Her. Zoe. Zoe? Z-O-E. Är det för gays eller? Va? Yes ma'am. Och jag I know something you don't. Nej, ska man. Lesbian singles. Tinder. Vad heter det? Cruiser. QX. Sylvia. Och vad står det där? Server. Jag vet inte vad man talar. Okej, är det inte QX och Cruiser samma? Jag tror det är QX är liksom... Ja, men i parentes. Om Cruiser, det vi har så är flatorna körda. Okej, nu har jag varit med på datingappar, för jag är inte riktigt där. Men jag kommer ihåg att när jag var på QX, I got laid a lot. Ja, exakt. Och det var, också jag gjorde Sverige-turné. Ja, och Cruiser, alltså när jag först liksom kom ut och började dejta, när jag var typ 16-17 någonstans där, då fanns det lite tjejer. Nu, jag kollade typ ett år sedan tror jag var in där, för jag trodde, jag kom ihåg att jag hade konto där. Alltså det var massa jävla dudes. Alltså massa gamla dudes som skriver om alltså
40-50 plus brudar. Mm. Och jag bara, det är lite, inte min cup of tea, varken liksom. Nej. Jag bara, nej men det känns att, jag vet inte, det här med datingappar, folk har typ gett upp. Jag tror det är ute. Alltså det känns verkligen så, för även jag och det nu. Och så alla det, alltså bara det säger mycket. Ja, så jag har gått. Dag, fast jag kan säga så här, när jag hade Tinder, okej, för det första, Her var att den där bara tog exempel på alla mina ex. Jag bara, been there, done that, got the t-shirts, jag kan inte säga så, jag har träffat någon där. Men jag kan verkligen inte säga det. Tinder däremot, that was a good lot, alltså, a lot of, I got laid. Problemet med det var att, it was just laid, like, ingenting var hänga upp i julgran. För min del. Jag kan bara tala för mig själv, jag ser inte att alla säger. Och nu, jag har inte varit singel, jag har inte varit in på Tinder. Jag har en vän som är på Tinder och... Det är inte du, jag har fler. Jag har inte Tinder. Jag har fler vänner. Vad håller du på mig på? Så hon sa att de enda som fanns där är folk som har katt. Inte rakat sig under armarna och alla ser likadana ut och glasögon. Så det låter her. Det låter som alltså? Her. Ja, det är alltså väldigt, väldigt såna alternativa typer. Mm. Nummer två, som jag faktiskt var väldigt fascinerad och gjorde jättemycket forskning på, det är, nummer ett är Instagram och Facebook. Mm-hmm. Ja, det har blivit nya dating-apparna. Ja, jag tror det. Har gått över. Så, vi kan börja med Facebook. På Facebook så kan du hitta coola tjejer, möter coola tjejer, gay it up. Det är faktiskt en av den min favoritgruppen, när jag liksom bara letat. På online överhuvudtaget. Men det är ju verkligen kontaktannonser. Ja, och det är jättebra. Alltså, kolla upp där. Coola kvinnor söker coola kvinnor. Och det är liksom så det är såna välformulerade, genomtänkta kontaktannonser. Och liksom, alltså, folk är med lite seriöst. Alltså. Det är inte liksom att man bara skriver, ja, jag vill ha någon, ta mig. Ja. Det är inte liksom, alltså, det är mer seriöst. Det är, så det är, alltså, det är väldigt mycket HBTQ. Här grejer. Men det är HBTQ+, Girls Talk / Sweden, HBTQ i Västra Götaland, som beror på vilket län ni bor på. Så kan ni säkert googla upp det också. HBTQ bara. Snygga tjejer 30+, det vill säga om man är min ålder eller äldre. Gayness in Sweden 2.0 hittar jag bland mina. Jag vet inte, jag är medlem överallt. HBTQ Sweden, HBTQ Sverige, HBTQ sommarfester, HBTQ event plus plus, Gays in the City, HBTQIA plus, vet fan vad det står, HBTQ personer 25 plus, du hittar säkert 15 också om du är så pass ung. Jag kan inte söka där, det är bara pedo. Så att jag kan säga, oh, jo, och sen finns det ju några till då. Men där är jag blockad för att I kind of, sort of, finns. Just am awesome. Fucked and dumped. The admin. det är en bra sätt att bli blockad på. Ja, jag vet inte, jag är blockad. Det är det som är roligt. Det finns en där ute jag bara skulle gå in och skriva till en tjej om en grej. Och jag har inte henne på Facebook. Så jag men på den här grejen är jag. Hon finns där. I gruppen. Och så bara upptäckte jag att jag bara, så hur hörde jag mig till dig och till Desi? Jag bara, men har du tagit bort den här gruppen? Nej. Tydligen så var jag blockad och jag har ingen aning vad jag gjort. För att jag inte ens varit on sedan januari. Men jag upptäckte det här om dagen. Så, fine. Jag dubbelkollade direkt också ifall jag var kvar i gruppen. Du var kvar i gruppen? Jag var kvar. Maybe because you didn't fuck her. Ja. Sorry girl, but I'm not sorry. I just wish it was never done.